Jag känner typ att spermierna har nått ägget. Du bara pratar om kuddar och... Jag blir helt besatt. Men får du springa en mil om dagen? Nej. Jo. Inte jag faktiskt hade mitt jobb så skulle jag säkert vara beroende av droger eller av sex. Det pendlar lite mellan att vara såhär, vad har jag gjort? Kan jag ändra mig? Alltså första gången var ju det värsta jag varit med om i mitt liv. Jag gick ju i terapi efter det där. Det kan man också om man vill bli gärna. Då kan man ha penisdrag. Ja, är du då? Amanda, alltså grejen är att det är skitsvårt idag. Vad då? Nej, men vi måste ju hitta någonting som är veganmat. Alltså, för det får inte ens vara liksom någonting i. Men vad är veganmat? Alltså, vanligtvis när vi sätter våra recept så kan man ju tänka ut någonting. Men idag är ju, Kitty är ju vegan. Kitty är ju vegan. Och alltså alla, alltså när jag gick igenom de recepten så... alltså, jag har total blackout när det gäller dagens recept. Hanna, vi får skita den här skärten. Nej, men alltså totalt, det här går ju inte. Jag skulle ju tänka att jag missförstod att vegan är gay. Och att jag inte därför förstod varför Kit skulle äta annorlunda. Att hon skulle äta gaymat och vad det var. Att jag sitter på halva natten och letat. Det är inte ens kul nu, alltså förstår ni. Hej och välkomna till På middag hos Hanna och Amanda. Ja. Ja. Det är superkul tycker jag att vi är idag. Det är verkligen. Och vi ska göra kanske den svåraste uppgiften som typ jag någonsin har råkat på. Ja, alltså Kitty Djupring kommer hit och är vegan. Och Jessica Arnäs kommer också hit, men hon är ingenting. Nej, hon är ingenting. Hon är bara en helt vanlig ätare. Kitty är också på smällen. Mm. Och det är du också, det vet vi ju alla sedan länge tillbaka. Nej, men så att vi, alltså... Det blir en underbar, vegansk, halvvegansk tjejmiddag. Det blir väl härligt. Underbar. Eller jag tror det i alla fall. Ja. Men du, jag tänker att jag tar rotfrukterna. Du tar rotfrukterna? Ja. Och ingen mer? Eller? Jo, jag kör sallad också. Du kör sallad också? Då gör du hummus och korv. Vegan hummus. Det var det du tänkte berätta. Gej hummus. Och efterrätten? Vad var det? Vi ska göra otroliga... Det är som ja. Så här, barer. Just barer. Det. Vad heter det? Bars. Nu kör vi då. Ja, bra. Får jag fråga en sak. Hur långt gången är Kitty? Jag tror att hon är vecka 20 någonstans. Så jag kommer kunna se ner på henne. Det är det viktigaste för mig. Vill du att ta fram en skala eller? Nej, det här går bra tycker jag. Alltså, jag tycker att skalan... Det är inte så mycket kvar tycker jag. Jag tycker det är väldigt mysigt att Kitty är gravid. Man bara tänkte så här ett tag att Kitty, om hon någonsin skulle bli vuxen. Mm. Det blir man ju verkligen när man blir mamma. Ja, verkligen. Hur sjukt är det med de människorna som inte vet om att de är gravida? Men alltså hur galet som helst. Alltså jag blir så påverkad. Jag känner ju typ när spermierna har nått ägget. Hur kan man då inte känna det? Nej, men fast det händer ju folk hela tiden. Jag måste visa dig ett klipp. Sadly, Dawn Pennell's dreams of bearing children were extinguished when she was just 19 years old. I can't get pregnant? So at the age of 34, when Dawn starts experiencing mood swings, digestive problems, and weight gain, she attributes it to stress from her continuing unemployment. Now, after 8 months of not feeling well, Dawn is in the emergency room with excruciating stomach pains. Since Dawn has been diagnosed as infertile, neither Dawn nor the doctor suspect pregnancy. She really hadn't had a consistent bowel movement in approximately a week's period of time. And I said, perhaps utilizing an enema may do something to break everything loose. I think it's ready. I'm scared, nervous, panicky. Keep! I feel like I have to push. And he goes, baby, push it. And I said, okay. So I pushed it out and I was just yelling and screaming that I had relief. Finally, the pain was gone. Hallelujah. Oh my gosh. And I was just about ready to get up to go back to bed when
I heard a cry. And I stood up from the toilet and I looked down. And there was my little girl laying in the toilet looking at me. Det är helt otroligt. Gud. Men alltså att hon kunde ställa om så fort. Ja, och tycka att hon gav den här bebisen. Men det är den största rädsla, typ att hon ska tappa bebisen eller något. Och så har man liksom gjort det. Men det sjuka är ju också, alltså... Jag brukar säga att jag önskar att jag inte fattade att jag var med barn för att det skulle komma ut. Så man liksom kan vara leva ett friare liv. Men man måste också vara en otrolig chock. I came to thinking that the best use of my time would be with you. That'll make me happy. Jessica är också en underbar tjej, tycker jag. Fantastisk. Vi tycker jättemycket om henne. Ja, det gör vi verkligen. Men det som är härligt med henne är så här, att hon är lite så här, ja, med huvudet upp och fötterna ner. Men hon är också så här, hon har sitt krångel och sina grejer. Och jag tror att hon är väldigt så passionerad som person. Det tror jag också. Hon har också så här, gift sig och skilt sig och skaffa barn och ett barn. Alltså hon har ju, om vi tycker att vi har problem med livspusslet så är det ingenting mot Jessica Almenäs, det kan man säga. Hon är ju faktiskt en sån här person, så när man träffar henne man bara, men gud, det är ju liksom nästan ont. Alltså... Men hon är så ren i ansiktet. Hon är så ren och fin och så fin i kropp. Alltså, hon är liksom verkligen... Alltså, sånt där kanske inte syns på tv, eller det kanske det gör. För jag är så varm! Jag har fått en svettattack. Sanna, det har varit 10 månader. Det är inte kul. 10 månader? Ja, men typ. Länge har du varit gravid än det? Nej, det bara känns som ett år ungefär. Hör, det sjuka är också... att nu för tiden så går det inte att prata med om vanliga saker heller. Du vill bara prata om kuddar. Jag har blivit helt besatt. Eller någon soffa eller... Så, du har liksom så här bytt alla samtalsämnen bara till inredning. Så när blev jag så intresserad av inredning? Nej, men du har, eller liksom, du har alltid haft fint, men du har inte varit någon inrednings... Ja, absolut inte. Galning. Men det är enda jag kan tänka på. Det är inte så här, jag måste göra ordning barnets rum, utan du bara... Kuddar, köket, panel i mitt sovrum. Alltså, jag har det på öppen spis hemma nu. För du måste sitta och amma framför öppna spisen. Balkong. Det är sant. Du kommer få en baby som kommer under första halvåret att bara ligga still. Men sen kommer jag förstöra allt det här fina du gör. Bajsa på heltäckningsmatta mycket och så. Ja, jag har ju besatt heltäckning. Alltså jag har gjort allt, Hanna. Jag är rädd. Jag är rädd för dig. Vi kommer ju nu göra veganska rätter och sen så steker vi upp några underbara salsiccia-korvar till det här. Mm, till Jessica. Ja, och också lägger i till Jessica och till Oskar. Ja. Till Jessica. Ja, och sen kommer vi också ha en skål med fetaost. Så att om man vill ryssla lite fetaost över sina ugnsrostade grönsaker, då är det okej. Okay. Jättebra. Så då har man liksom lite båda. Ut som vi tänker. Count your steps. 1, 2, 3. Make your mark on little lonely. When you come to something waiting to be free, do it. Here's my Jessica, tack. Ja, vi är färgmakarna. Vi är med alltid. Ja, alltid. Som tvillingar. Vi måste börja prata om maten bara. Alltså, det första vi gör. Vi är så nervösa nu. Över att vi kan ha gjort fel och sen. Kitty är vegan. Okej. Men när blev du vegan? Jag slutade äta kött när jag var 14-15 år på en Paul McCartney-konsert. Aha. Han och hans fru var ju Linda när hon levde, och var ju väldigt så här. Meat free day. Ja, och de visade en film innan konserten om djurhantering. Nej. Så jag bara, aldrig mer. Och sen efter det så var det väl som att... jag försökte inte tänka på det här med ägg, att det liksom är höns, mens och... Och liksom mens? Ja, men det är obefruktade ägg från honom. Och jag försökte liksom att inte tänka på att det här är kalvens dimjölk. Det här är liksom som att jag skulle...
Ja, alltså det är ju kalvens amningsmjölk. Varför ska jag dricka den? Det är ganska konstigt egentligen när det finns bra alternativ. Så tänkte jag vill inte tänka på det, för då kommer jag, det blir så krångligt att vara vegan. Och sen så var jag konferenserad på en vegomässa. Och då bara, okej, nu har jag fått. Så var det en massa föreläsningar och grejer. Då var det bara så här, okej, nu måste jag göra det. Jag kan inte gå runt här. Men vad blir då det? Det är ju så man känner, jag vill inte ens se de här sakerna. För jag vill fortsätta ett kött och... För att det är så enkelt. Men alltså Jessica, du har ju väl lärt dig väldigt mycket om kost också. Med tanke på Biggest Loser-programledarjobbet du har. Ja, det har jag gjort. Jag har, ju lärt... har du blivit intresserad av det? Ja, fast jag var redan innan intresserad tror jag. Jag har lärt mig mycket om kost genom livet, kan man säga. Eftersom jag jobbar som modell tidigare och då tänker man inte på speciellt mycket annat än mat. Och dieter och testar allt som finns. För man ska hela tiden vara smal. Det är det enda liksom som är viktigt. Men jag tyckte det var så fantastiskt. För någon gång när vi träffades så sa du så här. Jag har testat alla dieter som finns. Mm. Men nu när jag äter som en vanlig människa. Då funkar allt och mår bra. Och så här. Kan du berätta hur du liksom kom dit? Det är klart att jag tror jag hade fått den insikten redan innan jag började jobba med Biggest Loser. Men när jag började med det så märkte jag ännu mer att det finns inga genvägar. Mm. Quick fix, det funkar liksom inte. Och vad är det för dig? Alltså, vad är det för quick fix? Nej, men det är ju alla de här dieterna som är. När man ska äta på ett visst sätt och måste hålla sig till det och sådär. Man måste ju hitta ett sätt som man kan äta på resten av livet. Mm. Och det har ju Kitty gjort här då. Det funkar ju för henne. Man ska hitta ett sätt som funkar att äta på resten av livet. Och det funkar inte att gå på en stenhård diet resten av livet. Vad var det värsta när du kände så här? Men gud, eller tänk tillbaka till. Där satt jag och åt bara lösgodis. För det, ja, då kunde jag ändå hålla mig så här. Levande som modell. Ja, så jag har ju prövat de allra konstigaste metoder. Ett tag skulle jag bara dricka kaffe varannan dag. Och så ett tag skulle jag bara äta grapefrukt. Och så bara äta grapefrukt endast? Ja, bara grapefrukt. Hur länge då? För att ja, jag menar... skulle man göra det typ en vecka eller vad det var. Gud vad hemskt. För jag tänker att kroppen måste ju må skitdåligt. Mm. För du får ju det väldigt det mycket C-vitamin men inte så mycket annat. Nej, men det gör. Och kroppen blir ju helt... Den blir helt bengo. Sen går man bara upp och ner i vikt. Hade du ett problem när du var modell att vara så smal som du skulle vara? Ja, jag är ju egentligen inte en sån stor 34 person. Utan jag är liksom en normal 38. Men om du skulle så egentligen är inte jag så mager som man ska vara när man är modell. Så jag fick ju jobba för det hela tiden. Men ponera att du skulle vara modell idag. Hur mycket skulle du behöva gå ner då, nu? För att när jag ser på dig så tänker jag att du är modellsmal. Nej, men när jag jobbar som modell då vägde jag väl... 13-14 kilo mindre man gör idag. Nej, det är otroligt. Då fattar man liksom att... Men när jag var typ 15 år... då var det så här, på tapeten att jag skulle göra så här modell. Ja, men du vet, vi var i den branschen, hela familjen på något sätt. I modellbranschen. Hela familjen var i så här katalogen. Nej, men jag springer kanske 3 mil i veckan totalt. Men jag springer inte 1 mil om dagen. Nästan. Men du springer 3 gånger i veckan? 3 eller 4 gånger i veckan springer jag. Och varje gång 1 mil eller ja, nästan? Ja, jag har lite olika program som jag springer. Men nu vill jag gå över från träning till vart ni är i livet just nu. Du är gravid. Ja, fantastiskt. Ja, det är lite fantastiskt. Mysigt, eller? Ja. Ja, men det pendlar lite mellan att vara så här, vad har jag gjort? Kan jag ångra mig? Måste jag gå igenom detta nu? Man öppnar en bok, bara, ja, i utrivningsskedet, så vrider sig barnet 4,5 varv. Alltså, du vet, så här, jobbiga grejer som man inte vill, vad då ska det här hända mig? Så pendlar jag lite mellan det och att känna att, oh, men det här är ju skitroligt och mysigt och härligt och det här blir kul och sådär. Men det var planerat? Det var planerat, bara att vi tänkte inte att det liksom... Det tog typ en kvart, kan man säga. Vi tänkte att... Jag hade en sån här app och så bara, du, jag har ägglossning då imorgon. Ja, men då gör vi det, liksom. Och så gjorde vi det, och så... Det finns på app nu för tiden. Ja, en jättebra... En sån ägglossningsapp, allt. Nej, men vad heter den? Den heter...
Eggalizer. Jättebra. Penis tracker. Penis tracker. Det kan man också, om man vill bli gravid, då kan man ha penis tracker. Ja, det är runt och bara, där är det. Men i alla fall, så det var väl lite så att, ja men fan, det här är en jättebra idé. Och sen så har man liksom inte riktigt, vi hade ju bestämt oss, men ändå liksom att det gick lite fort kanske. Men det är inte alltså, jag fick en bit om det innan. Att vi har känt varandra jättelänge nu. Sen 2002. Det är ju 10 år. Otroligt länge. Och då kändes det så här, ah, nu ska Kitty bli vuxen. Ja, men jag känner exakt likadant. Ja. Är det så? Ja. Ja. För att jag har inte riktigt blivit vuxen. Som att man kan läsa här i tidningen bara, ungdomsförbunden bla bla bla. Gud, jag skulle aldrig kunna tänka mig att gå med i ett ungdomsförbund. Nej, jag skulle inte få gå med i ett ungdomsförbund. För jag är nämligen vuxen. Alltså som att det är lite så att jag på riktigt börjar känna mig vuxen. Och bara, men jag måste ta ansvar. Jag kan inte hålla på och gnälla med grejer. Jag kan inte hålla på och det är inte synd om mig. Liksom. Jag tror att men är det skönt att, liksom, att komma dit? Ja. På tal om det, nu måste vi se ett klipp som vi såg. Det måste vi göra. Apropå föda barn. Ja. Är det någonting, kommer man få se? Det är hela... inte Gudrun Schyman. Nej, men, och det är inte så att man blir rädd. Men alltså, det är ingenting som jag kommer nu inte att kunna sova över. Det som händer här, det är en kvinna som sitter i en bil. Och vi kommer precis in. Och det är inte hon som kör? Nej. Nej. Lyssna. Det får vi hoppas. Oh! Är det här på riktigt? Ja. I'm pulling over, baby. I'm pulling over. I'm pulling over. Okay. Oh my gosh. Oh my gosh. Men kör han och filmar hon föder? Ja, du stannar. Oh. Lilla bebisen. Men gud. Och den skriker och allting har gått bra. Och hon sitter med tightsen. Jag läser lite peppad av det där. För det är såhär, jaha. Alltså, jag menar, du vet när man går i såna kurser eller rotationer och allting ska hända och bedövningar och alltihopa. Så bara kan det också gå sådär. Jag tycker det är ganska... Ja, men, det var ju väldigt odramatiskt. Och den kom fram och den var, man såg direkt att oj vad den mår bra. Ja, den är helt frisk och den är inte blå och den bara kommer upp och direkt vill börja suga. Ja, så hur bara. Gick det för dig? Alltså första gången var ju det värsta jag varit med om i hela mitt liv. Jag ska inte säga när Kitty sitter här, men det var ju så dramatiskt så jag trodde jag aldrig skulle komma över den upplevelsen. Det var ju bara aldrig mer födda barn, aldrig någonsin. Jag tror inte att jag var beredd på smärtan. Eller jag fattade inte hur ont det kan göra på det sättet. Det är inget man kan föreställa sig innan. Så när de första verkarna kom så tänkte jag så här, men är det här de första verkarna? Vad hände sen? Jag fick helt panik redan från början. Och det var nog mitt största misstag, tror jag. Men fast det är något sätt du hade kunnat förbereda dig bättre, tror du? Nej, eller det är ju man allt. Jag gick ju på sådana här andningskurser. Mm. Och jag är en sån här som slukar information. Så jag läste precis allt man kunde läsa. Och det går inte, tror jag, att förbereda sig. Men att tänka igenom noga hur man vill ha det. Vad man vill ha för bedövningar. Och kanske... Om man nu har bestämt sig att man inte vill ha bedövning som en del gör så kanske man ändå ska vara öppen för att ändra sig eventuellt. När det gjorde så ont som du sa, hade du alla bedövningar då? Ja, fast min epidural tog bara på halva kroppen. Okay. Så jag hade kvar all smärta på ena halvan. Okay. Då fick de istället köra bedövning in genom slidan. Härligt, sån stor spruta. Mm. Det var inte så skönt. Nej. Men det var så att du tänkte jag kan inte föda mer barn. Ja, jag gick ju terapi efter det där. För det var ju så dramatiskt så att jag skulle aldrig mer ha barn. Nej. Och skulle jag ha barn då skulle jag göra kejsarsnitt. Mm. Garanterat. Och så blev jag gravid igen och så kände jag bara att nej, men jag vill föda det här barnet. Mm. Och så om det går. Gick det, eller och då gick det jättebra. Mm. Det tog halva tiden, 6 timmar bara. Och... var aldrig någon bekymmer. Alltså det gör ju ont, men då var man beredd på det på ett annat sätt. Mm. Ja, Jessica, vi har kört exakt samma loop, typ. Ja, har vi det? För vi är barn på samma dag. Ja, det har vi. Ja. Som är ungefär lika gamla, med våra gamla killar. Ja. Och sen så har vi fått varsin ny bebis. Hur gammal är din? En ny kille. Men ny kille. Eller han fyller 3 om en månad. Ja, och min 1,5. Men så. Nästan. Men det är ungefär samma. Jag tänker faktiskt ofta på din...
Alltså ofta tänker jag på ditt livspussel. Gör det det? Amanda är bekymrad. Oh my god, var ska jag börja? En unge i Norge, en unge i Sverige. En går på dagis i Norge, en går i skolan i Sverige. Ett ex i Sverige, en ny kille i Norge som inte kan flytta till Sverige. Ett jobb i Sverige, en lägenhet i Sverige, ett hus i Norge. Och oj, jävla massa stågresor och gjorde bonuspoäng. Du förstår att jag tänker på det. Jag förstår nu varför du tänker på det. Mm. Så det är lite stressigt. Men det var är det mest tid just nu? Ja, oh, gör det. 50-50. Är så? Ja. Mm. Tänker du ibland på så här, snälla gud, låt mig inte skilja mig från Tony. Vad heter han? Ja, Tony. Ja, Tony. Och träffa en man i Finland. Jo, men det har jag faktiskt tänkt på. Jag tänkte på det. Tänk om jag skulle träffa någon. Vrålkär i en brasilianer. Ja, eller en kille från USA. Vad som helst. Vad fan gör man då? Då är man ju rökt. Vegan bars. Wow, vad gott. Smarrigt. Gud, vad fina de blev. Ja, de är jättefina. Jag tycker att det såg inte så gott ut när vi gjorde dem. Vadå vegan bars? Ja, men det här är ju alltså alla veganers drömdesert. Men det konstigaste med vegetarianer, vet du vad det är? Nej. Det är aldrig så att de dricker kaffe, de dricker bara te också. Alltid så? Alltid så. Jag känner två tjejer, Malin och Josefin. Båda tedrickare, båda vegetarianer. Men är det så det måste starta? Alltså hela vegetariangrejen när man då bestämmer sig för att bli det. Det är ju så här, jag vill vara en lite mer speciell människa. Men undrar om Kitty dricker kaffe, jag tror faktiskt inte det. Eller... Visst vill du ha te? Gärna. Vegan. Vegan. Jag sa ju det. De är antivikare, om det är inte te och inte kaffe. Alltid. Där har jag aldrig rätt. Fast det där, ja okej. Okay. Tror att det ja kanske är upp. Alltså som gravid med knäpp i huvudet. Mm. Ja, så är det ju. Men alltså hormonerna är ju som de är. Och eftersom Hanna då får uppleva mig på nära håll nu för tiden. Så är det så bra, då blir man knäpp i huvudet. Men man blir ju det. Man blir så, men det är också så efter vecka 25, det är då det verkligen tokas till. Alltså när man börjar säga, men jag, för det var det som jag, Amanda är ju alltså superknäpp just nu. Är du? Nej, det är hänt någonting senaste veckan. Men innan dess, det som hände i våras var i alla fall två incidenter som var helt, som inte var kloka. Alltså helt plötsligt bara kände jag så här, vi kan inte bo i stan. Vi måste ut på landet. Alltså jag ville ha en stuga utanför, speciellt till påsken ville jag ha det. För det var då jag fick sån här känsla av att jag måste vara, och jag bara, vi skulle sälja allt vi hade och köpa den här stugan och allt. Jag bara satt och kollade på Hemnet. Och när Alex sa så här, men vad menar, alltså vi har ju det här och Gotland, varför? Alltså då grät jag så mycket och skrek. Det var en skärgårdsstuga du skulle ha. Men det spelar inte så stor roll. Det skulle bara vara liksom en sån stuga. Att han inte, hur han kunde vara så känslokall och inte förstå att jag var tvungen att vara ute i naturen. Gud vad roligt. Och mina barn, alltså jag var helt tokig. Och sen så liksom efter 5 minuter så bara torkar jag tårarna och förstår att man är lite knäpp. Alltså jag hade min värsta sen som jag verkligen kommer ihåg med Rosa. Ta en sån här då. Ja men ta och hugg in här. Ja. Det var att jag sitter i bilen med Rosas pappa och han hade barn sen innan. Och då grät jag så mycket för att jag tyckte då att han skulle flytta tillbaka. Han var tvungen att leva tillsammans med Bill och hans mamma. För Bill alltså, var tvungen att ha både sin mamma och pappa. Alltså jag grät så mycket så att det här var lite helt. Och han bara, men han har liksom våran bebis då. Vad tycker du liksom där? Jag bara, den känner ändå inte dig. Och man tar på grund av så här. Say the word, I'll take my medicine. You're the cure for any pain I'm in. Facebook. Ska det här ska bli bra Facebook. Alltså jag älskar ju att få se en helt vanlig frisyr på Kitty och Kittys frisyr på Jessica. Det är en dröm. Och titta rakt fram på mig. Det är inte väldigt sånt. Jo. Gud vad roligt. Det här är underbart. Du ser ut som du är hämtad från en annan tid. Och Kitty med. Du har aldrig haft sånt här hårt. Men gud vad roligt. Det är jätteroligt ut. Oj. Men det ser ändå ut som två egna personer. Ja. Jag också. Ja. Den blev väldigt bra. Det var fint. Den var fin.
Hörrni, nu ska vi avsluta med en av våra nya favoritmiddagslekar. Ja. Botten och toppen. Då vill vi att man ska säga, när man känner sig verkligen som mest liksom lyckad och fantastisk och livet är liksom, det är bara, allt funkar liksom så. Mm. Och när man är på botten, när man är så här, nu är jag så dålig så att jag skäms om mig själv. Vad svårt. Min toppen då. Alltså jag är lite sån här beroende person. Så om inte jag faktiskt hade mitt jobb som jag har, så skulle jag säkert vara beroende av droger eller av sex eller vad som helst. Nej. Jo, det är sant. Jag är fastnat lite grejer. Jag har missbrukat personlighet inom mig. Det kan man inte tro, men det har jag. Nej, det kan man verkligen inte tro. Men när jag jobbar... är du rädd för den? Ja, men den är lite obehaglig. Men jag har bättre kontroll över den nu än vad jag hade förut. Mm. Då var det lite mer att shit, nu kommer jag fastna i dåliga grejer här. Vad håller jag på med? Det var ju när jag var mycket, mycket yngre. Liksom. Men nu har jag ju hittat mina kickar i jobbet. För att jag får adrenalinkickar av jobbet. Mm. Och de måste jag ha hela tiden. De är du lite och de beroende. Jag är lite beroende av dem. De är så härliga. Och det är nästan som... Alltså när man har gjort en stor direktsändning... Dagen efter, även om man inte har druckit en droppe, så kan man ha lite baksmälla. Mm. Ja. Och det är adrenalinbaksmällan liksom. För att du får en sån jäkla skjuts. Man är bara här uppe efter en sändning, nästan lite småstirrig. Woho! Så precis när man har gjort en lyckad tv-sändning och går i mål och liksom efter texterna rullar, kaboom, då mår jag riktigt bra. Då är jag på toppen. Då är det liksom, det är det bästa, då seglar man här uppe. Men dåligt, det hänger väl egentligen lite grann ihop med det, att jag... ibland har lite dålig, eller jag har ganska dålig självkänsla. Inte så dåligt självförtroende, men självkänsla. Så att jag ofta sätter likhetstecken med min prestation och min person. Mm. Att jag är min prestation. Mm. Och om jag då inte lyckas med saker jag tar mig för, det behöver inte bara vara jobbet, det kan ju vara även privat, i familjen eller i min lägenhetsförening, att jag gör någon dum grej eller inte är med på städan eller vad fan som helst. Men när jag inte lyckas och inte presterar, då känner jag mig som en usel människa. Då tycker inte jag att jag är värd något och jag tror att ingen tycker om mig. Så då är du på botten. Då är jag på botten. Som såhär, ja, jag är inte med på städan. Ja, men lite så. Eller, snurrar du in dig i det? Eller då? När jag spelade golf förut. Nu, jag är ingen stjärna på golf, tyvärr. Jag önskar att jag var det. Men om det gick dåligt, då var det nästan så att jag skämdes för det. Jag tänkte, men gud, nu tycker inte någon om mig här, för nu var jag så himla dålig på golf den här rundan. Gud, du måste tycka att jag är en värdelös person. Men det finns inga nyanser liksom, utan nej, då det finns inga nyanser. Ja, men det är bara det att när jag inte presterar så tycker jag att hela jag är en usel person som ingen kan tycka om för att jag inte... Det här är ju sorgligt, men jag har gått i terapi för det här. Så att jag har ju lärt mig att liksom känna igen de här grejerna. Ja, men om man inte pratar om det så här också, så har man kommit ganska långt. Så man kommit en bit på väg. Så det är inte så illa nu som det var förr. Men fortfarande så kan jag känna att jag sätter lite för mycket likhetstecken med prestation och person. För det är ju egentligen inte samma sak. Jag förstår. Men jag tror att det är otroligt fantastiskt att för alla möjliga tjejer och killar liksom, att få höra att du också tänker sådana saker. För man tror att man, alltså när man är själv så tror man att det inte är så många. Alltså alla man ser som är framgångsrika tror man bara är så här, liksom härliga och framgångsrika. Fast tycker inte du, ju fler människor du lär känna som är kända eller så här framgångsrika eller offentliga personer, desto mer tycker jag det går upp för en att det här gänget är inte lika. Ja, men så är det. Fast man tror ju ofta det. Det är svårt att man inte känner en enda känd person. Ja, liksom. Jo, men jag bara, för det har slagit mig att i den här branschen mår vi inte så bra. Kitty då? Alltså det här var ju så svårt. Jag tror att jag mycket mer skulle svarat som du tidigare. Att jag skulle varit med såhär, det ni har presterat och det är på topp och det ringer och... jag är på topp och det, liksom, det ringer och det händer grejer och då mår jag som bäst. Men nu så är det mer att jag är på toppen när jag glömmer av mig själv. Alltså när jag är i nuet och så är jag inne i någonting så att jag liksom släpper det här yttre betraktandet som jag ofta har av mig själv. Alltså att man går ut så går man in igen och så tittar man, som jag kan göra nu under den här middagen. Hur kommer jag verka? Men gud, vad sa jag? Hur ser jag ut? Är det, du vet, alltså att det kommer hela tiden sådana jobbiga tankar som gör att man liksom... trycker ner sig själv lite grann. Även om man försöker vara medveten om det och sådär. Så jag tror att
när jag liksom går upp i någonting, jag ser någonting, jag läser en bra bok eller jag sitter och diskuterar något så vilar spännande utan kameror. Liksom så här. Då tror jag att jag mår som bäst. Och sen botten. Jag kom på en botten som är så jävla patetisk. Det är så här. Man har varit shoppat och har så här tunga kassar. Och så är man bajsnödig och kissnödig och hungrig. Och så är man lite så ofräsch. Och så tycker man, märker man när man står och väntar på tunnelbanan så här. Fan vad det är synd om mig. Fan vad jag, alltså jag mår så jävla dåligt. Jag måste verkligen äta. Alltså jag är så jävla kissnödig. Och då kommer man på liksom. Vad äcklig man är dessutom. Alltså man har verkligen konsumerat. Och nu tycker jag liksom att jag har det jobbigt. Och så inser man vilket jävla västerländskt svin man är. Liksom står där och tycker att det här är ett problem. Fast det är liksom... Vem har det, ja. Då är det botten fan. Då förstår jag inte det. Sitta ner heller när man kommer på spår på tunnelbanan kanske. Nej. Så det är liksom alla de här problemen och sen skammen över att man ser det som problem, då är det botten. Då tycker du att livet är botten. Då ser du ner på dig själv. Någonting som vi pratade om innan när vi lagade mat var att vi tänkte att är några som skulle vara så bra på att säga så här, det här skulle jag vilja sagt till mig själv när jag var typ 14, 15, 16, 17. Alla de värsta tonåren. Ja. Mm. Vad skulle det vara? Jag skulle säga så här. Jag blir nästan lite rörd för att jag skulle verkligen. Gud vad jag önskar att jag gick och göra det här. Jag skulle bara ta tag i mig själv. Sätta mig så här. Skaka och du vet så här. Och bara. Lilla gumman. Det är inte så himla allvarligt liksom. Ja, många får bristningar på brösten i din ålder. Det är ingen fara liksom. Det är flera andra som har det. Och så hade jag bara. Och suttit och pratat länge och gått igenom så här punkt för punkt. Ja. Du är precis som du ska liksom. Allting är bra och allting kommer liksom, det kommer lösa sig. Jag vet inte, det känns som att jag skulle behöva flera timmar för jag var så himla, det var verkligen inte så bra med mig då. Gud, jag tänkte faktiskt på det för inte så länge sedan i början av sommaren när det var en 14-årig flicka som hoppade här framför tunnelbanan. Ja, jag vet, så hemskt. Och jag började liksom, jag kunde inte släppa den där grejen, för jag gick förbi där och kollade på en bild på en jättesöt, blond liten tjej. Hennes kompisar satt och grät varenda dag och sådär. Massa folk kom och la blommor där och så. Så kollade på nätet, hittade hennes blogg, hon var helt, verkar ha ett jättebra liv, inga bekymmer. Och den här dagen som hon tog livet av så skulle hon träffa en vän på Gröna Lund och lite så. Jag tänkte, varför? Varför? Och så tänkte jag tillbaka på hur jag själv var när jag var i den åldern. Och då var det ju så himla allvarligt och stort allting. Mm. Så när första killen man var kär i, när han gjorde slut, då var det precis som att nej, men nu vill jag dö. Jag kommer aldrig att bli kär i någon igen. Jag lägger mig bara här i mitt rum och jag går aldrig ut igen. Det var liksom meningslöst hela livet. Och jag gick liksom sorgklädd i svarta kläder i ett halvår och var bara... men ingenting annat spelar någon roll. Jag tänkte, jag kommer aldrig att bli kär. Så vad ska jag leva för? För att om jag måste leva utan honom, det går ju inte. Och nu när man ser tillbaka på det... Och ser hur många gånger man har blivit kär i efterhand och alla underbara saker man har fått vara med om, så kan man inte riktigt förstå att man tänkte så. Men det är som Kitty säger, det är så, man har ingen hud. För man har aldrig varit med om saker förut, så man tror att this is it liksom. Ja. Mm. Det här är det enda, det här är det stora, för något större har jag aldrig känt. Och funkar det inte nu så funkar det aldrig. Ja, exakt. Mm. Hörrni, tack för att ni kom hit och delade med er. Kommer ni byta frisyrer sen? Ja, klart. Jag såg lite för mycket 80-talet ut. Gjorde inte det. Tack så mycket. Det är fantastiskt. För att jag fick komma hit. Tack för att du kom. Lycka till nu med förlossningen. Ja. Lycka till. Bägge två.